Det här är alltså dag 10. Det sista uppdraget i Operation Caucasus Control. Och detta är också vår sista möjlighet att vinna kriget. Antingen så intar vi Batumi innan eldupphör träder i kraft idag vid 10.00. Eller så kommer vi långsamt förlora allt vi har tagit. Så länge fienden har en hamn och ett flygfält vid kusten kommer vi aldrig diplomatiskt eller militärt kunna hålla våra landvinningar. Batumi ska intas, kosta vad det kosta vill. Presidenten har tillfört förstärkningar i form av luftvärn och två nya bataljoner med toppmoderna anfallsstyrkor. Det är ert jobb att se till att dessa styrkor når Batumi utan att ta allt för stora förluster. Batumi anses säkrat när vi har styrkor där och fienden inte har det. Utradera de franska stridsvagnsbataljonerna till sista man och visa NATO-priset att föra krig mot oss. Våra vänner i republiken Abkhazien har uppvisat oroliga tendenser, antagligen uppviglade av NATO. De verkar tro att deras status som självstyrande provins kommer att upphöra i och med att deras strategiska betydelse som bufferstat inte längre gäller. Omorganisationen av den självstyrande provinsen Georgien kommer visserligen leda till att statsbildningarna Abkhazien och Sydossetien upphör och blir en del av Georgien, vilket ser bra ut diplomatiskt. Men de behöver ju inte bråka för den sakens skull. De kommer styras av presidentens fasta hand, precis som vi andra. Oavsett vilket, undvik att landa vid Sukumi. Strider pågår i närheten och det är möjligt att fienden har manpads eller annat som kan skjuta ner er om ni flyger in över flygfältet. Det kan även dyka upp andra förstärkningar i form av den andra Svarta havsskvadronen, men det är oklart vad den i sådana fall består av. Så det kan vara så att Stil kommer behöva hålla ögonen öppna för att tillföra eskort eller skydd åt eventuella andra förstärkningar. Sokol Flight, som är blandat KA-50 och Mi-24 Hinds, har grupperats till FARP. Deras uppgift är att nedkämpa fientliga markenheter som skyddar Batumi. Totalt handlar det om två bataljoner med franska stridsvagnar som utgör ett hot mot den egna offensiven. Sokol måste vara försiktiga för att inte flyga nära det fientliga luftvärnet vid Batumi och radiokanal i 261. Som ni ser så kommer Sokol starta väldigt nära. De startar vid Batumis gamla startbana, krysset. Kobolettis gamla startbana, krysset. Och där har en FARP då etablerats, vilket också tillåter rullande landningar för både KA-50 och Mi-24 om man behöver. Thunderflight har som uppgift att nedkämpa rålande batterierna vid Batumi. Dessa enheter har skapat oss mycket besvär och måste slås ut. När det här är gjort så kommer Thunderlead beordra anfallsföretag med Su-24 och Su-25 att starta för att hjälpa till att nedkämpa markstyrkorna i området. Och vi startar då från Senaki. Gagarin och Litvak Flight är ansvariga för att nedkämpa fientliga jaktföretag över den georgiska frontlinjen. Stil fördelar grupperna efter behov. Attackplanen och egna markstyrkor ska skyddas till varje pris. Båda grupperna kommer utgå från Senaki. Lufthot i det här fallet är att betrakta som F-18s och Harriers från den amerikanska hangarfartygsstyrkan. Inte så mycket mer. Undvik som sagt att flyga in över själva Batumi tills att luftvärnet är rapporterat nedkämpat, bör kanske tilläggas. Sandstorms uppgift är tvådelad. Deras första uppgift är att avfyra ADM-141-drönare in över Batumi. Detta för att ge luftförsvaret något att skjuta på som distraherar dem från Thunders försök att slå ut dem. Om möjligt ska anfallen koordineras mellan Sandstorm och Thunder. När drönarna är avfyrade återgår Sandstorm till ordinarie cap-uppgifter. Och ni kommer utgå från Gurara. Så ni har inte flyttat. Och det här är då ert cap-område. Ni kommer ligga i spärrbana över Svarta havet precis som vanligt. Flygstridsledare, vi har bara en idag. Kommer befinna sig på radiokanal 252. Jag vill i alla fall minnas att vi inte har en till. Vi är två. Okej. Okay. Jack och Sunrise på 254.
254. Vi kommer ta höger här framme så att vi kommer in bakom flanken på banan. Vi är på Senaki. Vi startar banan nu, det vill säga rakt österut. Senaki Traffic, Litjak tar aktiv banan 09. Har du avslutat dina robotar?
Allihop. Okej, det var nog lite overkill, men okej. Fick hämla dem. Sandstorm, F-18 är utslaget. Ni kan spara bränsle. F-18 är utslagna, du fattat. Rabbit, ska vi gå mot Batumi? Fortsätt om. Ja, ni kan göra det. Försöka göra någonting med Sandra. Jag sa till dem att de fick skjuta fritt. Jag tar det en gång till, Rabbit. Ja, ni kan försöka göra någonting med Sandra. Jag sa till dem att de fick skjuta fritt. Det var... Sandra har en robot kvar. Oklar hur mycket vi har slagit ut bland bilens luftförsvar. Ja, du fattar, men vi går om att se mig. Skicka in drönarna och tvinga dem att skjuta så att de tänder radarsystemen. Då kan vi också bedöma vad det finns batterier kvar. Ja, du fattar, så vi skickar drönarna och kommer om. Sande och... Sensor, det finns vid badänderna, finns det varsitt. Och sen finns det vid hamnen, så, norra spetsen. Kriterias, det är hamnen och vid badänden, totalt 3 batterier. Vandrarlinjen har skjutit slut på robotar. Vi drar tillbaka till hemmabasen och laddar om. Jag kan åtminstone kvittera att LD10-robotarna söker sig mot någon av batterierna. Sandstorm, vad har ni för beväpning? Vi har två stycken Ignites. Bra, det kommer en fyrgrupp F-18 över havet mot land. Okej, så vi går ut mot F-18 då. Ja, ni kan gå ut på riktning 242, distans 105 nautiska, höjd 20 000. Airfix, komstryck 251. Vill du repetera att kursen är... Bantum har Airfix, samma. Sen står riktning 249. Ja, det är samma. Jag skickar flak i chatten.
Du vet om att jag inte ser den. Jag stänger alltid av den i början av.
Bombet var blindgångare på linjen. Det är du och sista i luften också. Gott, då blir det täckning på det här.